Jag heter alltså Martin Eriksson. Jag jobbar på ett IT-företag som heter Artelect. Och orsaken att jag har blivit inbjuden att prata här idag är att vi har varit involverade väldigt hands-on med att hjälpa myndigheter att öppna upp data. Lite grann på det sätt som har pratats om här. Så jag ska försöka dela med mig av några erfarenheter, kanske några insikter som vi har vunnit i det arbetet. Flera av de föregående talarna har pratat om alla fantastiska möjligheter som finns om man öppnar upp data. Alla många goda skäl som finns att försöka pusha på myndigheterna att öppna upp mer, snabbare och bättre. Jag tänkte ta ett lite annorlunda perspektiv och prata om de problem och utmaningar som ofta finns internt på myndigheter som gör att det ofta är lättare sagt än gjort att öppna upp data. Jag tänkte prata om tre huvudsakliga typer av utmaningar. Tekniska utmaningar, organisatoriska utmaningar och juridiska utmaningar. Och den första tekniska utmaningen som man ofta står inför är att veta vilka data man har. Och det kan låta märkligt kanske, men ofta är det så att man har en ambition att öppna upp data inom en viss domän. Och man har ett hum om vad det handlar om, men man vet inte all vad information man har. Därför att data är ofta utspritt över många olika avdelningar. I vissa fall över flera olika myndigheter. Och jag har sett exempel på när chefer på myndigheter har ställt ganska enkla frågor till sina egna medarbetare. Saker som jag som datakille tycker att man gör en enkel slagning i en databas och får tillbaka ett snabbt svar. Men där man har behövt skicka ut den här frågan till en handfull olika tjänstemän på olika avdelningar som har använt sina egna olika metoder för att samla in informationen. Sen försöker man koordinera, synka ihop det, sammanställa en liten rapport till en beslutsfattare som behöver en ganska enkel bit information. Det kan låta väldigt märkligt, särskilt om man inte jobbat i en stor byråkratisk organisation. Men jag kan tänka mig att en och annan här i publiken också känner igen liknande situationer. Och på sätt och vis är det inte så konstigt, därför att de nya krav som ställs, de nya målsättningarna med att öppna upp data, skiljer sig väldigt mycket från hur man hanterar information. Å ena sidan vad som behövs för att medarbetare ska kunna använda information, å andra sidan vad som behövs för att kunna kommunicera saker utåt. Och det andra problemet som man har när man väl vet vilken data man vill åt, det är att den finns i många olika system. Och om man jobbar med tjänstemän som jobbar med projekt av olika slag kan ha ett projekthanteringssystem. När man fattar beslut hanteras de kanske av ett system för beslut. Olika typer av dokument kan finnas i särskilda dokumenthanteringssystem. Och alla de här systemen använder ofta helt olika datamodeller och dataformat. Vilket gör att det är absolut ingen trivial uppgift att pussla ihop ofta hela informationsbilden som man behöver. Och ett specifikt problem som man ofta har är att det saknas korsreferenser mellan de här olika systemen. Så att för att spåra ett ärende eller ett projekt genom hela processen så kan det behövas väldigt mycket manuell analys. Och det kan vara väldigt svårt att överhuvudtaget ta fram informationen. Dessutom är det så att de här IT-systemen handlar framförallt om de mest synliga bitarna av data. De mest obligatoriska bitarna. Så att vid sidan av dem så förekommer ofta en omfattande informell hantering. Och det absolut vanligaste scenariot är att information hanteras halvinformellt i form av Excel-filer. Det är väldigt vanligt. Och det är praktiskt naturligtvis för enskilda handläggare, avdelningar. För att Excel är ett väldigt kraftfullt verktyg. Man kan själv jobba om sina kolumner, sina formler och så vidare. Men det ställer förstås till problem när man ska synka ihop till exempel många olika Excel-filer med ett visst antal databaser. Man har helt enkelt en väldigt knepig teknisk situation. Och nästa problem man har är att data ofta är ostrukturerade även om de finns i IT-system. Därför att man har informationsflöden som fungerar internt som gör att medarbetarna får tillgång till information. Men man har inte system som gör att det kan bli tillgängligt externt. Inmatning av data sker ofta manuellt. Och när manuell inmatning sker så måste man ha en hög grad av flexibilitet. Annars kan inte folk använda systemen. Men det är också att man får ofta tomma fält. Information som matas in i fel fält. Ibland har man väldigt innovativa sätt att använda fälten så att man matar in information som kanske inte ska vara där. Och därför måste data ofta tvättas, som vi säger i branschen, omstruktureras på en mängd olika sätt.
Och dessutom så har man ofta ett problem med att presentera själva verksamheten för omvärlden. Därför att den terminologi och de strukturer som används på en avdelning på en myndighet är ofta obegripliga för utomstående. Så det finns ytterligare ett pedagogiskt arbete som också har att göra med informationsarkitektur, hur man strukturerar data. Och slutligen då så är det ett stort problem att det ofta saknas exportfunktioner. Man har någon typ av verksamhetssystem och sen har man kanske ett webbgränssnitt eller en desktop-klient, men man har inga API-er och man har ofta begränsade möjligheter att ens göra dataexporter till generiska format, alltså datadumpar. Och på många sätt så är det inte otroligt konstigt, tycker jag, att det är så här. Därför att systemen är byggda för vissa syften, framförallt för att människor ska använda dem. Och naturligtvis så har man satt den faktiska verksamheten först, själva myndighetsutövningen. Så att vad gäller de här tekniska problemen så får man tänka på att det är svårt att ens överblicka hur mycket arbete det kan vara med att öppna upp data i en komplicerad domän. Någonting som vi har stött på, någonting vi är väldigt glada för när vi har gjort och väldigt ledsna för när vi inte har gjort, är att börja med någon typ av prototyparbete. Att man tar någon typ av lågt hängande frukt, någon databas åtminstone i drägligt format, bygger någon typ av hål igenom prototypsystem där som man sen kan använda för att fortsätta jobba iterativt och explorativt. Och det är viktigt att tänka på då att om det finns mycket buggar i systemet så spelar det inte så stor roll. Och om datakvaliteten är låg så är inte heller det så väldigt kritiskt. Därför att det inte är det syftet som ett sådant system fyller i första hand. När man börjar få grepp om de tekniska utmaningarna så kommer man ofta till organisatoriska utmaningar. Det ligger i sakens natur att öppenhet är något som framförallt efterfrågas från omvärlden. Och det är ofta inte tydligt att öppenheten ligger i den enskilda myndighetens intresse. Och det är framförallt inte tydligt att det ligger i de enskilda tjänstemännens intresse. Och det som för en utomstående person kanske är ytterligare en rad i en databas kan för någon person som jobbar på en myndighet vara en väldigt viktig del av den personens arbete. Och när beskedet kommer då om att nu ska det öppnas upp så kan det kännas som att nu kommer plötsligt tusentals personer sitta och titta över ens axel i ens dagliga arbete. Och det kan förstås skapa en viss oro. Och vi har stött på frågor till exempel från handläggare som har frågat, kommer det här innebära att vi kommer bli personligen nedringda av hundratals personer som vill ställa oss till svars för beslut som har fattats? Och det är förstås inte syftet med de flesta av de här projekten och det har aldrig heller blivit resultatet i något projekt som vi har jobbat med. Men oron är i mina ögon naturlig och befogad. Och det är väldigt farligt om man inte får full samverkan från de tjänstemän som är involverade. Därför att det finns en risk att man till exempel slutar använda systemen på det sätt som är tänkt. För att man är orolig över vad som händer när man matar in information. Så att några lärdomar då som vi har dragit, några idéer till organisationer som eventuellt håller på med sådana här transparensarbete. Det är att man bör börja väldigt tidigt och väldigt brett för att förankra arbetet i organisationen. Man måste förklara fördelarna, det vill säga inte bara hänvisa till lagstiftning eller politiska beslut som har fattats, utan visa på de fördelar som faktiskt finns. Bland annat brukar transparensarbete leda till att man själv inom organisationen får en bättre bild av vad man håller på med. Koordination kan öka mellan avdelningar på ett väldigt gynnsamt sätt. Och man får helt enkelt, på samma sätt som omvärlden får bättre tillgång på data, så får man själv bättre tillgång till sin egna data. Man kan också göra ett antal saker för att skapa en ökad trygghet. Man kan sätta tydliga begränsningar över vilken information som lämnas ut och göra det tydligt. Så att man sätter förväntningarna så folk inte är oroliga för att då för mycket ska lämnas ut. Man kan arbeta med tidsfrister så att data inte publiceras momentant när det matas in i ett system, utan det kan finnas några veckor där man har möjligheten att till exempel redigera information eller åtminstone kännas lite tryggare. Men ju tidigare och desto fler man kan involvera, desto bättre i vår erfarenhet. Och om man har byggt den här typen av prototypsystem så kan det vara väldigt värdefullt. Därför att då kan folk se att det inte är så farligt som det kanske låter när man ser vad ambitionsnivån egentligen är gentemot
datakonsumenterna. Vi har varit med om exempel där grupper som borde ha varit nyckelspelare i öppenhetsprojekt har blivit väldigt oroliga därför att de har inte ens fått veta vad som är på gång förrän i princip veckan då man skulle börja hämta ut deras data. Och de har slagit i bromsen, spjärnat emot, försökt stoppa det på olika sätt, komma med juridiska invändningar. Men när deras representanter har fått vara med i grupper som jobbar med de här frågorna och framförallt när de har fått se prototyperna, de konkreta exemplen på hur det kommer se ut, så har de blivit mycket lugnare, sett det som en möjlighet och blivit väldigt villiga och värdefulla samarbetspartner. Och värt att nämna i sammanhanget är några särskilda grupper som vi har märkt ofta är väldigt värdefulla att ha med i den här processen, därför att deras dagliga arbetsuppgifter överlappar och liknar mycket öppenhetsarbetet. Och jag tänker framförallt på arkivarier, rapporteringsavdelningar och styravdelningar. Det kan vara värt att hålla i åtanke för myndigheter som jobbar med sånt här. Slutligen så tänkte jag säga någonting om juridiska utmaningar. Och det har berörts här tidigare idag, frågor om personuppgifter. Och det är så att väldigt mycket myndighetsinformation involverar personuppgifter. Och man hanterar dem på ett sätt inom en myndighet som inte fungerar när man jobbar utåt, därför att det som bekant finns mycket regler kring personinformation. Det finns också den frågan om information om enskilda handläggare. Man publicerar information om ett ärende. Ska man också ta med informationen? Vem är det som är ansvarig för det här? Och det är någon mån en öppen fråga, men det är någonting som man måste tänka ganska noga på. Det kan också finnas information från och om företag som man samarbetar med, som kan vara att betrakta som deras företagshemligheter. Men framförallt så finns ett problem med sekretessbelagt material och frågor om de olika typer av sekretess som finns. Och där är ju problemet just att man har haft en reaktiv offentlighetsprincip, som ni kallar det. Reaktiv offentlighetsprincip, där sekretessbedömningar görs när man får en förfrågan om att lämna ut ett visst ärende. Så då har man en rutin som fungerar i det sammanhanget, att en tjänsteman hämta fram ärendet, titta på det, undersöka om det är något känsligt, kan fatta ett beslut och vidta åtgärder. Till exempel att inte kallas ut, eller då i många fall att man maskerar delar av informationen innan man lämnar ut det. Men när man pratar om att tillgängliggöra information automatiskt och i stor skala, så funkar inte den principen alls med då en proaktiv offentlighetsprincip. Därför att av praktiska skäl så kan man inte gå igenom bakåt allt historiskt material. Och det finns också ett problem med att sekretess är tidsbundet. Att det som är känsligt vid ett tillfälle kanske inte är känsligt vid ett annat tillfälle och vice versa. Och en fråga då är om man antingen måste luckra upp sekretessregler och publicera mer material än man tidigare varit bekväm med, eller om sekretess riskerar att blockera öppna dataprojekt. Och här kan jag ge i alla fall en lite hoppfull berättelse. När vi jobbade med Utrikesdepartementet och Sida för att öppna upp data om svensk biståndsverksamhet, så var det här ett centralt problem. Och man var initialt orolig för hur sekretessfrågor skulle kunna eventuellt blockera delar av projektet. Och bakgrunden till det är att ganska mycket av biståndsverksamhet som bedrivs är av en känslig natur, och det handlar framförallt om arbete för att bidra till demokratisering i länder som idag är diktaturer. Och då kan det vara så då att en organisation i ett annat land som samarbetar med svenska organisationer kan råka väldigt illa ut om regimerna i deras respektive länder kan läsa på internet att de har fått pengar av en svensk organisation, vilka projekt som har genomförts. Och vi hade dessutom en väldigt hög grundambitionsnivå i det här projektet, att vi skulle publicera omfattande dokumentation om biståndsverksamheten. Så att det ansågs att det fanns ganska stora risker. Och det vi gjorde till slut, efter många om och men, var att vi tog fram en lösning som var en sorts filtreringssystem. Där vi testade att göra maskinellt bedömningar av känslighet. Och då i samråd med de olika experter och jurister som fanns på de här berörda myndigheterna, så satte vi upp ett antal filterregler
som kunde vara till exempel att biståndsprojekt i ett visst land anses vara väldigt känsliga, eller biståndsinsatser i ett visst land och en viss sektor, till exempel demokrati och mänskliga rättigheter, ansågs vara känsliga och skulle hanteras på ett visst sätt. Enskilda insatser visste man sedan tidigare att de var sekretessbelagda, och kunde man då undanta direkt. Och så fanns det, jag kan säga finns, det finns då olika nivåer, olika typer av behandling som man kan göra beroende på vilken typ av känslighet det handlar om. Och när vi satte igång det här arbetet så fanns det, så vitt jag vet, väldigt liten erfarenhet, inga prejudikat och liknande kring hur man egentligen kunde juridiskt göra den här typen av proaktiva bedömningar. Men det visade sig att till slut så blev det en lösning som fick godkänt av de juridiska avdelningarna på både Utrikesdepartementet och Sida. Och det här systemet är i drift idag. Sen ungefär ett år tillbaka så publiceras information löpande på internet efter att ha passerat den här typen av maskinell filtrering. Och dessutom så systemet, det har förstås utvecklats och evolverat lite grann över tid, men det har också lett till att delar av de här rutinerna har kunnat föras tillbaka till verksamhetssystemen på myndigheterna, så att man har blivit bättre då över tid på att göra den här typen av saker, så att man kan publicera proaktivt även i andra sammanhang förutom just OpenAid. Ytterligare ett problem som är värt att nämna med sekretess är det jag nämnde kort tidigare, att sekretess förändras över tid. Och det gör att man kan inte gå igenom och göra sekretessbedömningar en gång för alla. Och det är inte så systemet är tänkt att fungera. Och ett problem som kan uppstå då är att om man gör stora dataexporter till externa datakonsumenter, så lagras den informationen i deras databaser. Och då om någonting vid ett senare tillfälle måste sekretessbeläggas, så kan man inte gå in i någon annans databas och ta bort informationen. Och en tanke här då som inte är en fullständig lösning men som kan hjälpa en del på vägen, är att man jobbar, istället för att man har en hemsida där man lägger ut stora databasdumpar, så jobbar man med API-er där datakonsumenter kan hämta information i realtid. Och det gör då att datakonsumenten kan ställa samma fråga vid två olika tillfällen men få olika svar. Och myndigheten har en högre grad av kontroll över vilken information som visas vid ett visst tillfälle. Så att en lärdom om någonting som man kan dra här, det är att man kan göra väldigt mycket med modern databehandling om man är beredd att ta till lite mer algoritmiska avancerade metoder. Och det finns en viss precedens för att datorer kan göra känslighetsbedömningar, för att då åtminstone delvis. Det är ingen universallösning på de här problemen, men det kan göra att man kan komma vidare i alla fall och inte bli helt blockerad i ett sånt här arbete. Så sammanfattningsvis, öppna data är ofta mycket lättare sagt än gjort. Och det är viktigt att ha respekt för de olika utmaningar som finns. Och att bygga en prototyp väldigt tidigt, jobba iterativt och explorativt, kan hjälpa en hel del. Förankra tidigt och brett i hela organisationen och använd den senaste datatekniken för att automatisera saker som tidigare har krävt mänsklig handpåläggning i från fall till fall. Tack.